Den här förmiddagen ska vi inleda med en helt annan Bengt, nämligen Bengt Westerberg, som ska berätta om sin rapport om den personliga assistansen och hur den på olika sätt hotas i sin både ideologiska och ekonomiska grundval. Den här rapporten kom i början på sommaren och den tecknade då en ganska mörk bild av det som har hänt på senare tid i reformen. Och ändå känns det som att det har blivit ännu värre sedan dess. Jag vet inte om Bengt behöver någon närmare presentation. Han var socialminister i Sverige när LSS genomfördes. Och han förknippas väldigt tätt med den här omvälvande frihetsreformen. Och nu ska vi få lyssna till Bengt och du får gärna Bengt hos Erik, vad du vet, där är du. Först börja med om du vill svara på frågan, hur stort är hotet just nu? Välkommen fram, Bengt Westerberg. Tack så mycket för det, Maria. Jag ska försöka svara på din fråga lite successivt under det här anförandet. Som ni alla vet så var ju personlig assistans en ny insats som infördes i samband med lagen om stöd och service för vissa funktionshindrade 1900. Lagen beslutades 1993 och började gälla 1994. Och det här med personlig assistans, det växte fram som ett starkt krav, ett önskemål ifrån brukare. Där Bengt Elmén som nyss visade upp så här var en av de drivande krafterna här i Stockholm redan på 1980-talet. Det stod faktiskt ingenting om personlig assistans. Direktiven till den utredning som kom att föreslå den här reformen, handikapputredningen som den kallades, utan det var utredningen själv som på eget initiativ tog upp det här med assistans, bland annat mot bakgrund av de erfarenheter som STIL hade gjort i sin försöksverksamhet här i Stockholm. Man kan säga att personlig assistans i väldigt hög grad lever upp till de mål som finns formulerade i LSS och som handlar om sådana saker som goda levnadsvillkor, att kunna leva som andra och en stor självständighet eller medbestämmande över de insatser som ska göras. Det här gäller naturligtvis alla insatser i LSS, men personlig assistans motsvarar i högre grad än kanske någon annan insats de här målen som finns formulerade i lagen. Det gjordes en lagändring redan 1996. Då bestämde man att alla som ingår i personkretsen till LSS inte har rätt till personlig assistans, utan det förutsätter att man har vad man kallar i lagen grundläggande behov. Ni känner alla till den här diskussionen så jag behöver inte gå närmare in på den. Men har man överhuvudtaget sådana här grundläggande behov så har man alltså rätt till personlig assistans. Överstiger de grundläggande behoven 20 timmar i veckan, då går Försäkringskassan in och betalar med hjälp av assistansersättning för det här. Och har man grundläggande behov så har man dessutom rätt till personlig assistans för andra personliga behov som man kan ha. Det här med att man överhuvudtaget införde grundläggande behov i lagstiftningen, det har ju tillkommit framförallt för att reglera kostnadsfördelningen mellan stat och kommun. Det har ingenting med servicen till brukarna att göra, utan det är bara för att klara kostnadsfördelningen mellan stat och kommun. Och det har dessvärre lett till att man successivt har snävare och snävare definierat vad grundläggande behov är. Och det leder i sin tur till att man tvingas göra väldigt noggranna undersökningar med klocka i hand som många kan uppfatta som väldigt integritetskränkande. De undersökningarna görs alltså i hög grad just för att kunna fastställa precis vad som är de här grundläggande behoven. Om man tittar nu på, vi har haft den här reformen som Maria sa i 20 år drygt. Hur har den då mottagits av de personer som har varit berörda? Ja, som Maria också var inne på så har assistansreformen mottagits väldigt väl. Hela LSS-reformen vill jag säga, men kanske särskilt assistansreformen som alltså var en ny insats i samband med LSS. Den har inneburit stora positiva förändringar för de personer som har assistans. De har idag ett större inflytande över vem som ska ge hjälp, till vad de ska få hjälp med och när den här hjälpen ska ges. Och det innebär att man tillgodoser i hög grad de önskemål om att ta hänsyn till personers integritet och självbestämmande som finns formulerade i lagen.
Många säger att det här är helt avgörande för deras möjligheter till sysselsättning, deltagande i fritidsaktiviteter och i andra typer av aktiviteter och sociala kontakter. Många säger att det är den mest avgörande förutsättningen för att de ska kunna ha en mycket god livskvalitet. Så brukarna har tagit emot den här reformen på ett väldigt, väldigt positivt sätt, precis som Maria sa i sin inledning här. Den har också varit viktig för anhöriga. Därför att många anhöriga gjorde tidigare betydande insatser, noterades. Ibland kunde man få någon liten ersättning, men i många fall så noterades inte alls de här insatserna. Och genom den personliga assistansen har många fått möjligheter att istället förvärvsarbeta utanför hemmet till ett bättre socialt liv. Det har blivit mindre sjukskrivning, alltså en rad positiva effekter. Och i den mån som man kvarstår som assistent, för det var många i praktiken tidigare, om det inte kallades det. Om man kvarstår som personlig assistent för sina anhöriga så kan man idag få betalt för sina insatser, vilket naturligtvis ändrar de ekonomiska och sociala förutsättningarna för familjer på ett helt avgörande sätt. Allt detta positiva hindrar naturligtvis inte att det kan finnas problem med den här reformen. Problem som vi måste hantera och klara av på olika sätt. Det kan vara svårt att hitta rätt eller bra assistenter i många sammanhang. Jag har mött familjer till exempel som har berättat att det är svårt att hitta bra assistenter för deras barn. Det kan vara ett problem om barn bara har sina föräldrar som assistenter. De flesta säger att det är viktigt att man också har externa assistenter, inte minst för barnens egen utveckling. Assistentrollen är en ganska utmanande roll, får man säga. I många sammanhang talas det om att personer på arbetsmarknaden ska få möjlighet till utveckling och karriär och sådana saker. I assistentrollen så är det väldigt svårt att tillgodose den typen av önskemål. Säkert kommer jag att få höra om det imorgon när en person med erfarenhet av att ha varit personlig assistent ska berätta. Så det finns utmaningar och problem, det är ingen tvekan om detta som finns anledning att diskutera. Trots att den här reformen, får man nästan säga, älskas av de som är berörda, så älskas den inte av alla. Och det är framförallt två invändningar som man får höra när man diskuterar det här med folk ute på stan eller ibland också som en del politiker och andra tjänstemän. Det ena är att det förekommer fusk. Den bild som ges, den är ofta kraftigt överdriven. Även från politiker och företrädande myndighetsföreträdare så nämns ibland siffror på 10%. Och de i sin tur går tillbaka till vissa undersökningar som man gjorde för en 6-7 år sedan i Sverige. Man visste ju inte alls hur omfattande fusket är, och det är naturligtvis jättesvårt att klarlägga eller kartlägga det. Då gick man ut och frågade ett antal personer, och sen när man lyssnade på några stycken så tog man ett genomsnitt av vad de sa, och så hamnade man på 10% ungefär. Men det är också så att de här, man hade överhuvudtaget uppmärksammat att det förekom fusk, det har lett till en lång rad åtgärder. Till exempel att assistansanordnare idag måste ha tillstånd för att bedriva sin verksamhet, och man har också skärpt kontrollen i olika avseenden, inspektionsmöjligheter och annat. Så att en lång rad sådana åtgärder har vidtagits. Och när man nu gör mer noggranna studier av omfattande fusket det, så hamnar man snarare i siffror under 1%. Inte heller det naturligtvis acceptabelt. Vi ska motverka alla former av fusk inom det här området. Det är alldeles självklart, och där råder ingen som helst oenighet mellan var man ens står någonstans i den här debatten eller vad man har för position, så är alla överens om att vi självklart ska försöka bekämpa fusket. Men det har inte den omfattningen att det är rimligt att fokusera på fusket, men det var huvudfrågan när vi talar om assistans, utan detta är ändå en marginell företeelse. Men som sagt, vi ska göra vad vi kan för att komma ifrån den, även om det är av liten omfattning. Den viktigaste invändningen, det är dock det här med kostnaderna. De statliga assistansersättningen, som alltså idag går ut till 15-16 000 personer ungefär, den kostar i år ungefär 30 miljarder kronor, det vill säga någonstans mellan 1,5 och 2 miljoner kronor per assistansberättigad i genomsnitt. Och jag vill göra en liten inflytning här och påpeka att när assistansen infördes, när Bengt Elmén och andra tog initiativ till den här reformen eller försöksverksamheten på 80-talet, då var det inte så att de begärde mer pengar när man skulle genomföra personlig assistans. Utan det de sa till Stockholms stad på den tiden, det var
Låt oss få de pengar som ni ändå är beredda att satsa på oss. Så får vi använda dem till att anställa personliga assistenter istället för att få social hemtjänst och ledsagning. Så att personlig assistans i sig behöver inte innebära ökade kostnader, utan det kan kosta precis lika mycket som andra insatser. Skälet till att personlig assistans idag kostar mer, att LSS överhuvudtaget eller andra åtgärder har ökat i omfattning, det är att det står i lagen just det här att man ska försöka säkerställa goda levnadsvillkor och möjligheter att leva som andra. Och att man inte kan åberopa budgetrestriktioner för att säga nej ifall personer har berättigade krav på sådana här insatser. Det är det som är kostnadsdrivande. Inte insatsen personlig assistans som sådan. Den behöver alltså inte kosta mer än några andra insatser. Men vi kan ju inte blunda för att 30 miljarder kronor är väldigt mycket pengar. Det måste vi erkänna. 30 miljarder är väldigt mycket pengar. Och då är den grundläggande frågan, är det för mycket? Orsaken till att kostnaderna har ökat ganska kraftigt, det är att timmarna per brukare har ökat. Från ungefär 67 timmar i veckan när reformen genomfördes, alltså 1994-95, och till ungefär det dubbla idag, närmare 130 timmar per brukare. Och då är det naturligtvis rimligt att ställa sig frågan, vad beror den här kraftiga ökningen av antalet timmar på? Kan det bero på att behoven har ökat under tiden? Nej, det verkar väldigt osannolikt att det skulle ha hänt så dramatiska förändringar i populationen att behoven har ökat under den här tiden. Kan det bero på att assistanspopulationen, alltså de som är assistansberättigade, har en annan sammansättning idag än vad de hade för ett antal år sedan? Vi vet att det är personer som kanske inte hade så många timmar som har blivit av med sin assistans. Och då ökar automatiskt genomsnittet för de som är kvar som assistansberättigade. Och detta kan förklara en del av den här uppgången till 130 timmar. Jag har gjort en beräkning, den är grov och den kanske inte är helt korrekt. Men jag kom fram till att ungefär 125 timmar per vecka skulle ha varit om de som har förlorat assistansersättningen hade varit kvar i populationen. Men däremot hade det totalt sett blivit fler timmar i så fall och fler personer som hade haft assistans. Men en del av förklaringen till att det är fler timmar per brukare kan alltså bero på den här strukturella förändringen av assistanspopulationen. Men regeringen har sitt eget svar på vad den här ökningen beror på. Och det är någonting man kallar överutnyttjande. Och det är ingen som riktigt vet vad det där överutnyttjandet är för någonting. Men man får väl anta att man tänker sig att de tror att det beviljas fler timmar än vad brukarna egentligen behöver. Om man alltså skulle kunna dra ner på antalet timmar per brukare och ändå behålla standarden för de här brukarna. Och skulle det vara på det sättet, då kan man ju inte blunda för att då skulle vi kunna dra ner timmar och dra ner kostnader och spara en del pengar utan att det gick ut över standarden för brukarna. Regeringens hypotes för hur det går till när man beviljas för många timmar, det är att brukarna begär för mycket. Ibland uppmuntrade och framförallt stödda i processen av jurister som jobbar åt assistansföretagen. Och sen spelar Försäkringskassans handläggare med i processen och beviljar fler timmar än vad som behövs. Det är så regeringen i utredningsdirektiven beskriver den här kedjan som man tror leder fram till ett överutnyttjande. Och vi kan naturligtvis inte bara säkra på att det inte förekommer brukare eller deras ombud som begär för många timmar. Men min bild när jag har mött brukare, det är att de flesta vill klara sig så mycket som möjligt utan assistans. Alltså att man snarare minimerar behovet av assistans än maximerar det här behovet. Det kan finnas undantag, men det är den bild jag har av alla möten jag har haft med brukare under året. Så är det fel att företagen ger juridisk hjälp i den här processen? Nej, jag tycker faktiskt inte att det är det. I en sån här process som i hög grad är en juridisk process, man ska pröva vad lagstiftningen innebär, så är det självklart att personer som har begränsad juridiska kunskap och själva kanske till och med begränsad autonomi kan behöva hjälp i den här processen. Även i utredningsdirektiven så står det faktiskt att den här typen av hjälp kan behövas, men regeringen tycker att den borde ges av andra än företagen, och jag har ingenting emot att man prövar andra alternativ, det ska Desiree Peters göra i sin utredning.
Men jag tror ju inte att om staten skulle säga att alla som vill ha rätt till juridisk hjälp ska få det, att det skulle spara kostnader, så att vi färre jurister anställda på det här, eller färre timmar i slutändan. Tvärtom kan man ju tänka sig att då ska alla ha hjälp och inte bara de som får det idag, och det kan resultera i många fler timmar än färre timmar. Men jag har som sagt var ingenting principiellt emot att man prövar möjligheten med någon form av rättshjälp som staten finansierar istället för att företaget hjälper till med det här. Men att personer som söker assistans behöver juridiskt stöd i den processen, det tycker jag därför är ganska uppenbart. Sen finns den här misstanken om att Försäkringskassans handläggare spelar ner, det vill säga att beviljar fler timmar än vad som behövs. Jag har väldigt svårt att tro på den föreställningen och den idén. Därför att det vi kan se är att Försäkringskassans handläggare är ganska tuffa när man gör omprövningar. Det är över 1000 personer som har förlorat sin assistansersättning under senare år. Och vi kan också konstatera att medan det för några år sedan var 70% av de som ansökte om assistans första gången som beviljades assistans, så är det idag bara 30%, alltså 2/3 avslås av det här. Och även i många av de fallen så har de här personerna hjälp av jurister för att driva sin sak, men ändå blir det avslag eller omprövning i negativ mening. Så att allting tyder ändå på att Försäkringskassans handläggare i de flesta fall är ganska tuffa. Sanningen är att vi vet inte om det förekommer något överutnyttjande. Dels måste man bestämma vad man menar med överutnyttjande, och sen måste man ta reda på om det verkligen förekommer. Och idag vet vi inte det. Men däremot baseras politiken på antagandet att det faktiskt förekommer överutnyttjande. Försäkringskassan har fått regeringens uppdrag att motverka överutnyttjande, minska antalet timmar. Och i direktiven till den här utredningen som Desiree Pethrus leder, eller där hon är ensamutredare, så står det väldigt tydligt att man ska skära ner på assistansersättningen. Och då måste ju tanken vara ändå att det förekommer ett överutnyttjande, att nedskärningar kan ske utan att det går ut över standarden för de här personerna som det handlar om. Ett mycket konkret uttryck för det här kampen emot det så kallade överutnyttjandet pågår, det är att man har bestämt att nästa år så ska schablonersättningen bara räknas upp med 1%, medan lönerna för assistenterna ökade drygt 2%. Och det här är naturligtvis i första hand för att slå ett slag emot assistansanordnarna, de privata assistansföretagen. Men i slutändan så är det alldeles självklart att detta kommer att gå ut över de assistansberättigade eller personbrukarna som idag är assistansberättigade. Vi kan konstatera att timmarna har ökat oavsett om det är en kommunal eller privat anordnare. Oavsett vem som fattar beslutet om assistans, om det är kommunen eller Försäkringskassan som gör det. Och trots att man har skärpt kraven på det här med vad som är grundläggande behov, alltså den här normeringen som jag talade om förut. Så en rad sådana här åtgärder och förutsättningar som föreligger, oavsett hur det ser ut, så har timmarna ökat. Och en lika sannolik förklaring till det som det här med överutnyttjande som regeringen talar om, det är att vi tidigare har haft ett underutnyttjande. Det vill säga att det handlar om en successiv anpassning till den verklighet som vi lever i. Men det kan jag inte heller bevisa att det är på det sättet. Utan man måste naturligtvis försöka ta reda på hur verkligheten ser ut innan man drar några bestämda slutsatser. I enskilda fall kan det naturligtvis alltid förekomma både över- och underutnyttjande. Det är alldeles självklart att det går att hitta sådana. Så man kan inte luta sig mot anekdotiska historier som man råkar ramla över på något sätt när man är ute och tittar i verkligheten hur det ser ut. Utan man måste skaffa sig en mer systematisk kunskap om hur verkligheten ser ut innan man drar några bestämda slutsatser om det här. Om man nu skulle dra ner på assistansen, så är det inte så att man kan överge de personer helt som har assistans idag. Utan då måste man fundera på vad finns det för alternativ till det här. Min uppfattning är att det finns två huvudalternativ, åtminstone för vuxna. Det är boende i gruppbostad eller att bo kvar i egen bostad och få social hemtjänst istället för personlig assistans. Och i bägge fallen kan det naturligtvis kombineras med vissa ledsagningstjänster och i barnfamiljer med avlösning i olika former också. När jag det här i DN-artikeln i våras så svarade Åsa Regner att nej, de här alternativen är inte aktuella. Och jag frågade den en gång när vi träffades i samband med en debatt i TV, bara mellan fyra ögon efter debatten, så frågade jag, vad är det för alternativ du tänker på? Jag
vill gärna veta det, för jag vill inte på något sätt baktala dig i den här frågan, utan jag vill veta vad du tänker på. Men jag fick inget svar. Hon är väldigt förtegen om vilka de här alternativen är. Och det är väl Desiree Petrus svåra uppgift att försöka hitta de alternativ som ingen idag kan formulera. Kanske strax för bara om man har för tankar om detta. Det är möjligt om man övergår ifrån personlig assistans till gruppbostad eller social hemtjänst att man i vissa fall kan spara en del pengar. Det kanske i genomsnitt kan bli något billigare. Men sanningen är att det blir inte särskilt mycket billigare. Hittar man på gruppbostad så kan vi konstatera att i många enskilda fall så är gruppbostad faktiskt dyrare än personlig assistans. Men i genomsnitt kanske något billigare. Och tittar man på social hemtjänst så måste vi ha klart för oss att ska vi spara pengar, då handlar det om att planera timmarna ganska kraftigt. Socialstyrelsen har beräknat att om man gör så många besök från hemtjänsten som 5 per dag, då är det kostnadsneutralt. Så att det måste alltså vara färre besök än 5 per dag. Man måste i stort sett halvera eller mer än halvera timmarna hos brukaren för att det ska spara några pengar. Och det säger sig självt att bägge de här sakerna, om man tvingas på i gruppbostad som man inte vill eller om man bor hemma med social hemtjänst, man får sitta i sängen, ligga i sängen eller sitta i stolen med ett larm och det, så vänta på hemtjänsten på dagarna, så innebär det jämfört med personlig assistans en kraftig standardförsämring för de som är berörda. Sen måste man lägga till 2 aspekter till på det här som är viktiga. Det ena är att nettobesparingen, om man skär ner, är betydligt mindre än bruttobesparingen. Och det beror ju på att nästan alla pengarna går till löner, i genomsnitt ungefär 90%. Och från lönerna kommer väldigt mycket tillbaka i form av skatter. Så nettobesparingen blir alltså ungefär bara hälften av bruttobesparingen. Och det andra är att den personliga assistansen idag ger jobb till mer än 100 000 personer. Drar vi ner på det så kommer vi alltså att bidra till ökad arbetslöshet, vilket också är förenat med kostnader. Så att nettobesparingen blir väsentligt mindre än bruttobesparingen om man försöker skära ner. Om man nu verkligen säger att nej, men vi har inte råd med det här, vi måste skära ner, det får inte kosta. Då är sanningen att då handlar det om att övervältra det här på anhöriga. Därför att de kostnaderna syns inte i några offentliga budgeter. Inte i statens budget och inte i den kommunala budgeten. Det handlar i så fall om övervältning på anhöriga och naturligtvis i synnerhet om övervältning på föräldrar som har barn med funktionsnedsättningar. Och det kommer i sin tur att indirekt resultera i kostnader i form av minskat förvärvsarbete, ökade sjukskrivningar, sämre sociala och ekonomiska villkor för de familjer som är berörda av det här. Så att det uppstår kostnader, men som sagt att de syns inte på någon tydlig rad på samma sätt som assistansersättningen i statens budget eller i de kommunala budgeterna. För ett par veckor sedan så skrev Svenska Dagbladet om 2 stycken killar, Robert och Rickard, i en kommun utanför Stockholm. De har autism och utvecklingsstörning och en del andra problem, behöver tillsyn dygnet runt också enligt Försäkringskassans bedömning. De blev i våras av med sin assistansersättning som de har haft de senaste 7 åren. De har tillsammans haft 130 timmar i veckan, men nu blev de alltså av med det här. Och då gick de till kommunen och frågade, kan du få personlig assistans från kommunen enligt LSS istället? Men kommunen sa också nej till det och har istället beviljat 80 timmars avlösning och ledsagarservice. Men det gav mellan 130 timmar och 80 timmar, 150 timmar, alltså 150 timmar och 80 timmar, så är det ett gap på 70 timmar. Och det förutsätter man helt enkelt att deras föräldrar ska klara av de här 70 timmarna. Men nu utan ersättning. De hade tidigare haft betalt som assistenter till sina barn med den ersättningen utgår. Så nu ska de alltså ta över den här arbetsbördan och man får ingen ersättning överhuvudtaget. Och detta syns, som jag sa förut, inte någonstans i statens budget eller i kommunens budget. Men det är klart att det innebär grundläggande förändringar i de sociala och ekonomiska förutsättningarna för den här familjen. Och man ska inte dra slutsatser, som jag sa förut, av anekdotiska exempel, men dessvärre så är det här ett ganska representativt exempel om vad som kommer att hända om man försöker att planera mycket på de här ersättningarna. Den här assistansreformen som infördes för 20 år sedan, det är klart att det har hänt saker de 20 åren. Det händer mycket med alla sociala reformer. Man kunde inte förutse allting som skulle hända och hela utvecklingen för 20 år sedan.
Men i stort sett kan man ändå säga att det som har hänt kunde man ana för 20 år sedan. Det som inte gick att ana, det var det här med timutvecklingen, och det är det som vi måste försöka hitta ett bra svar på. Handlar det om överutnyttjande som regeringen tror, eller underutnyttjande som är min mothypotes till regeringens? Och ska man ta reda på det, så måste man faktiskt göra en ordentlig undersökning och se hur assistansen används, vad som händer ute i verkligheten. Och innan vi gör det, innan vi har gjort den undersökningen, så kan vi inte dra några slutsatser. Jag tycker faktiskt inte att det är rimligt som man gör nu, att på grundval av ett löst antagande utan någon som helst grund börja dra politiska slutsatser om hur utvecklingen ska se ut. Det vill säga att överutnyttjandet ska motverkas, assistansersättningen ska skäras ner. Inte bara för att finansiera andra reformer inom området, utan också av statsfinansiella skäl. Och då handlar det inte om att dra ner 100 miljoner eller 200 miljoner, då handlar det om att dra ner många miljarder. Men annars har det ingen statsfinansiell effekt att tala om. Min slutsats av allt det här, det är att det kostar ifall vi vill att personer med omfattande funktionsnedsättningar ska kunna leva som andra. Det är dyrt att ge dem den möjligheten. För jag tycker också att det är rimligt i ett civiliserat samhälle att vi försöker göra det på bästa sätt. Assistansreformen har kostat jättemycket pengar, men min bedömning är att den ändå ger valuta för skattepengar. Tack så mycket. Om det är någon som har någon fråga till Bengt, att ställa den frågan. Var nu inte blyga. Med det vara? Här är han liksom. Passa på nu. Där finns en fråga. Ska vi se. Jag vet inte om den är på. Men... Jag tyckte det var rätt så bra när du säger det syns inte vad som händer när man tar bort assistans och sånt för familjer som kanske inte kommer kunna jobba i fortsättningen för att de tar hand om ett handikappat barn. Det här, det syns inte. Det kanske är det de är ute efter. Garderoben, källan, loftet. Man stängde undan dem. Ut på landet i någon byggnad, jag vet inte. Då är man ju tillbaks. Jag menar, det här som ni på Folkpartiet, Liberalerna fixade en gång i tiden, det är ju mycket bättre än det här, det syns inte. Det är otäckt när man hör de här orden att man vill gömma undan det på något sätt. Nej, och det är naturligtvis ingen som säger öppet att man vill gömma undan det här. Men sanningen är ju den att gör man stora nedskärningar och i tysthet övervältrar på familjerna, så syns inte kostnaderna, utan de hamnar då på familjerna på något sätt och inte i statens eller kommunens budget. Sen ska jag väl säga, även om jag är glad för att du pekar ut Liberalerna som ansvarig för reformen, så stod fast alla bakom reformen när den genomfördes. Jag hoppas att vi ska kunna få lite bättre samling. Vi får vara sen när vi möter alla politikerna bakom reformen också för framtiden. Vi har en fråga till längst ner där. Ja, jag har lite synpunkter just det här. Jag är man till en 10-årig som har rörelsehindrat sitt rullstol. Och vi har haft mycket problem med just med försäkringskassan, kommunens handläggare som först ger timmar minimalt, sen får vi lite mer och sen så plötsligt när vi ansöker flera timmar för att hon växer blir närmare 12 års gränsen och så vidare, så tar hon bort alla timmar. Och jag har alltid undrat hur fasiken de här människorna vet hur hon är, hur hon fungerar, vad är hennes behov? För de jobbar, eller de lever inte med de här människorna, med den typen av behoven. Och där har jag diskuterat med sjukgymnaster och läkare att det borde vara helt annat system. Vem som sätter, fattar beslutet om behoven. Inte den här handläggarna, utan det måste vara en specialistin. Har du några frågor till mig? Har du någon gång varit uppe på diskussioner? Ja, alltså det här är ju ett behovsprövat stöd, liksom andra stöd enligt LSS. Och då kommer vi inte ifrån att man måste som handläggare, bedömare, biståndsbedömare ställa ett antal frågor och försöka bedöma hur stort behovet är. Vi kommer inte undan det. Men det som jag tycker är ett problem, det är det här att man tror att det finns dels grundläggande behov och dels andra behov. Det vill säga att man kan göra den här indelningen i två sorters behov.
från början, så när den här reformen genomfördes, då handlar det om att göra en samlad bedömning av behoven, inte att dela upp det i två sorters behov. Nu ska man först mäta de grundläggande behoven med klocka i handen, och sen när man väl har kommit fram till att de grundläggande behoven finns där och är en viss omfattning, då kan man vara lite mer generös när det gäller övriga behov. Men även det är Försäkringskassan plågad av, så nu kan man börja normera även de här andra personliga behoven. Så det kommer att bli mer klocka i handen och mer tidsmätningar och där. Det är det jag vill komma ifrån. Alltså jag tror att man måste acceptera att det finns en viss könsmässighet i sådana här behovsbedömningar. Man kan säga då att ja, men då blir olika bedömningar på olika ställen i landet. Ja, jag tror vi får köpa det för den individuella flexibilitet som behövs. Man måste kunna göra bedömningar av hänsyn till individen. I direktiven till Desiree Peters utredning så säger man också att man ska försöka bli mer precis när det gäller målen i lagstiftningen. Det är att leva som andra, goda levnadsvillkor, självbestämmande och sånt. Jag tror att det är ogörligt att skriva en lagstiftning med en uttömmande beskrivning av vilka situationer insatser ska göras. Det är naturligtvis inte lätt att definiera goda levnadsvillkor, men det är heller inte omöjligt att veta vad det är. Det handlar inte om att åka till månen eller åka jorden runt. Det handlar om att kunna göra sånt som vi andra kan göra varje dag. Träffa bekanta, gå på stan och shoppa, ta en fika, delta på ett politiskt möte eller ett möte i en annan förening. Alltså den typen av saker handlar om. Så att jag menar att det är inte så omöjligt som det vill göra gällande att ta hänsyn till det här. Men jag tror inte man kommer undan att biståndsbedömningar behövs. Den måste göras av individer, personer som har erfarenheter, och kloka människor på olika sätt. Det kommer vi inte undan. Men vi kan ge dem bättre ramar för att göra de här biståndsbedömningarna än vad man har idag. Nu en fråga till kan vi släppa in. Sen finns du kvar här, Bengt. Absolut. Så att det går jättebra att prata med Bengt även. Man får ju lunch. Ja, man får ju lunch. Bara en sån sak. Men Maria, du får sista frågan kort nu. Ja, jag heter Maria, jag har fått också komma till en ungdomsyn. Här, ja. Ja. Jo, jag funderar på det här som pratas om att pengarna går till fel saker, att de går till annonsering, marknadsföring, jurister och sånt. Och jag undrar om, för mig går det liksom inte på att man drar ner timmar och tror att man ska komma åt de sakerna. Det är ju hur ett företag bedrivs, vill man ha en speciell lagstiftning just de här företagen för att använda sina pengar eller... Det kanske jag inte borde fråga oss eller mer, men du kanske har någon synpunkt på det? Som jag sa förut, så jag tycker inte att det är fel att använda pengar till juridisk hjälp, för jag tror att det behövs i den här processen. Däremot har jag inte emot själva tanken att staten skulle kunna stå för någon sorts juristhjälp, alltså rättshjälp, till alla som behöver det i den här processen. Att inte företagen skulle ställa upp, men sanningen är att den rättshjälpen finns inte idag. Och då har företag sett att det finns ett behov av att kunna ge lite motbud eller motkraft eller stå emot det som Försäkringskassan säger i den här juridiska tolkningen. Alltså ibland beskriver man det som de här stackars Försäkringskassans tjänstemän, de sitter helt, de möter en mur av jurister och sakkunniga och personer och de tycker det är jättesvårt att stå emot. Men jag har ju hört klart motsatt bild, det vill säga personer som söker stöd och tycker att de möter ett hav av tjänstemän från Försäkringskassan som ska bedöma deras situation. Så det handlar ju om att skapa en rimlig balans i det här partsförhållandet, den här förhandlingen som alltid måste bli mellan den som söker stöd och den som ska besluta om stöd.